الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته الغر الميامين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ألتك سميت الله سبحانه وتعالى دن برم هاتي جدا نود ريكه دن فشتدو إنجن تنجي فارهنم ودن سيستدو إنجن تنجي أفتهنم من شار برور وآد لغا سيستر فارستل دي أدفو النيهت ومن فين سلوت دن فين سلوتن سفران فدلغا خلف هميكي دي فات فدي بستما خلف ويا سيريتا دي تيلوت اتلوتا اسلام ما يفيل سيات فارستل دي أدفو رمفينس هي غلاد skulle man vara. Hur lycklig skulle man känna sig att man har fått denna stora vinsten eller denna stora summan? Om någon kommer in här för någon anledning och säger varje muslims bror och syster ska få så och så mycket från mig, en miljardär. Dela miljoner här mellan oss. Vilken lycka skulle vi känna? Och vilken glädje skulle det vara för oss. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har också med Allah subhanahu wa ta'ala tillåtelse delat några vinster till sahab. Gett dem besked om presenter från Allah subhanahu wa ta'ala. Men dessa presenter var inget världsligt. Det var inte så att han sa till dem ni ska få den miljonen eller den kronan eller den euron eller så mycket pengar, så mycket guld. Men Allah subhanahu wa ta'ala gjorde att profeten sallallahu alaihi wa sallam gav dem besked om något mer värdefullt. Om det som varar för evigt. Jannah. Al-jannah. Paradiset. Allah subhanahu wa ta'alas lustgård där det finns det som ögat har aldrig sett av njutning, det som örat har aldrig hört av njutning, det som hjärtat kan aldrig föreställa sig av skönhet och njutning. Och dessa personer som profeten sallallahu alaihi wa sallam gav dem denna goda beskedet, de var många och de var kvinnliga och manliga exemplarer. Det var inte bara män som fick dessa presenter. Och det var inte bara kvinnor som fick dessa presenter. Utan det var manliga och kvinnliga, rättfärdiga, lyckliga personer. Allt detta för att Allah subhanahu wa ta'ala vill säga till oss och lära oss man amila salihan min dhakarin au untha. Den som gör rättfärdiga handlingar av män eller kvinnor. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen att det handlar om män och kvinnor. Det handlar inte bara om män eller kvinnor utan båda två. Och jag vill nämna till er några exempel av de här. Jag vill att vi ska leva med dem idag i den här jumman. Som man säger på arabiska i en dikt, islamsk dikt. Försök likna folket om du inte är med dem. Att likna ett folk som är rättfärdiga, det kan orsaka att du blir en av dem. Så låt oss försöka leva med dem idag. Förflytta oss 1400 år och sen ta tillbaka det här till vårt liv och göra som deras handlingar. Kanske må Allah subhanahu wa ta'ala med hans barmhärtighet ge oss det han har gett dem. Även om vi inte kan få ett klart besked för profeten sallallahu alaihi wasallam finns inte. Jag pratar inte om Omar, Uthman, Ali, Talha. Nej. Jag vill nämna till exempel från dem som kanske vi har inte hört om dem så mycket. En av dem om vi börjar med Abu Dharr radiyallahu anhu. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa till honom en dag: "O Abu Dharr, vill du inte ge mig ett löfte? Vill du inte ge mig ett löfte som orsakar för dig ett paradis?
Han sa, vad är det för löfte? Profeten sa, du vittnar att det är la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Du bevittnar att det finns en Gud som är värd att dyrkas förutom Allah. Och att Muhammad är Allah subhanahu wa ta'ala sändebud. Så han räckte handen till profeten och sa, jag bevittnar att det är la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Sedan kom han lite bekymrad en dag till profeten sallallahu alaihi wasallam. Han fick veta nu att med detta löftet han får paradiset. Men han ville ha ännu högre. Han ville ha ännu mer. Vet ni varför? För att sahaba radiyallahu anhum, de tänkte inte som vissa människor gör. Vissa människor säger, ja, låt oss bara gå in i Jannah. Den sista, jalla, låt oss gå in i Jannah. Nej. Sahabarna, de tänkte på Jannah, de tänkte på Firdaus högst upp. Profeten säger, alayhi salatu wassalam, Jannahs puttar är 8. 8 puttar. Och alla puttar är olika njutning. Så Abu Bakr räcker upp handen och säger, finns det någon som går in från alla? Finns det någon som klarar av att ta alla platser? Profeten sa, ja, och jag önskar att du är en av dem. I en annan riwaya, profeten sa, ja, och du är en av dem. Så var deras ambition, deras hunger efter paradiset. Inte de gör saker i dunya och det, salah ibland, salah inte, alhamdulillah, vi inte har ut kufr än, vi har hamnat bara i stora synder. Nej, de satsar högt. De satsar på det högsta av paradis. Så Abu Dhar säger till profeten sallallahu alaihi wasallam, efter att profeten garanterade honom paradiset, för han gjorde löftet. Han kom ledsen, han säger, ja Rasulallah, jag älskar dig. Jag älskar dig, men jag gör inte samma handlingar som dig. Så när jag hamnar i Jannah, det kommer vara högre än mig och jag vill vara med dig. I betydelse av vad han sa. Så profeten sallallahu alaihi wasallam säger, du är med den du älskar. Allahu Akbar. Du är med den du älskar. Så Abu Dhar, han flyger av glädje. Han säger, jag älskar dig, men gör inte samma handlingar. Profeten säger en gång till, du är med den du älskar. Han säger, ja Rasulallah, jag älskar dig, men jag gör inte samma sak som dig. Han säger, du är med den du älskar. 3 gånger om. Av glädje. Av glädje, säger Abu Dhar. Han vet att profeten en gång, han vet profeten sa det. Men 3 gånger om, för att han vill höra. Och jag ska ge ett enkelt exempel. Nu för tiden, våra fruar, hon säger, min älskling, jag älskar dig mer än mina ögon. Det säger, va? En gång till. Hon säger, mer än mina ögon. Det säger, va? Hon säger, jag älskar inte dig 3 gånger. Nej. Vad jag vill säga är, att sahaba, de hade den här njutningen. De njöt när profeten pratade om Jannah. De njöt när profeten sa, ni är i Jannah. Det är därför han sa en gång till, jag älskar dig, men gör inte samma handlingar. Det är därför det återberättas när Muhammad Abul Qasim alayhi salatu wassalam, när han brukar prata om Jannah, de brukar komma nära och nära och nära och nära, tills de tränger han en här, en här, en vid benet. Alla sitter så när han pratar om Jannah. Och när han nämner elden, alla flyr. Det återberättas, sahaba brukar vara i kanterna av moskén när han pratar om elden. De är där borta, alla springer, för de tror på profeten så som om det är framför dem. Deras iman är så hög att när profeten säger Jannah, de ser den. När profeten säger elden, de ser den. Det är därför Anas ibn Nadr, en av dem som är lovade, en av dem som är inshallah i Jannah, när han var i Uhud, han säger till Sa'd ibn Mu'ad, han säger, ih ja Sa'd, det betyder lämna mig Sa'd, från mig Sa'd, wallahi, jag känner lukten av paradiset just nu. De lärda säger, de har bindat sitt hjärta med Allah, så Allah tillät dem att känna lukten av paradiset och de är i dunia. Sa'd säger till profeten, wallahi ya Rasulallah, jag kunde inte göra det han gjorde.
Jag kunde inte göra det han gjorde. Han sa till mig, Ihya Sa'd. Liksom Sa'd, be mig inte vara försiktig. När de var i slaget. Liksom från mig. Wallahi, jag känner lukten av paradiset nu. Så var sahaba, mina ädliga syskon. Det är därför en av dem är Abu Dahdah. Namnet kanske låter roligt. Abu Dahdah är en man som ägde en trädgård i Medina. En hel trädgård. Vet ni vad det betyder äga trädgård den tiden? Nu för tiden, kom igen. Nu för tiden, om en äger här en hel mark i Halmstad, räknar han inte som rik? Vi räknar han som rik. Tänk dig en tid där folk åt några dadlar om dagen. Sahaba återberättas, de säger, vi åt ibland en daddel. En daddel. Vi låg den i munnen och vi tuggade inte på den. Vi bara lät den smälta. Tills den tog slut på grund av att vi har ingenting att äta. Han ägde en hel trädgård som har 600 dadlar i Medina. Så han satt en gång i en majlis. Så en ung man kom in, en ung pojke. Och han sa, oh Rasulallah, jag har ett träd i den här mannens gård, en annan man. Be honom ge mig det trädet, det är den enda han har. Han är yatim, han är föräldralös. Så mannen säger, de klagar hos profeten på mig om ett träd som tillhör mig. Wallahi, de får inte den. Människor, de är människor. Så profeten säger, alaihissalam, för att profeten är rättvis. Han kan inte döma orättvis bara för att han tycker att han är föräldralös. Rätt är rätt. Han säger, ge honom den. Han säger, nej, ja Rasulallah. Profeten sa, ge honom den och jag ber Allah att ge dig ett träd i Jannah. Han sa, nej, ja Rasulallah. Även den tiden som en lad, en sheikh, han förklarade den hadisen. Han säger, även den tiden när ilska kommer in, så finns det män som värderar fel också. Ilska. Ilska gör att du lämnar din familj. Ilska gör att du lämnar ditt barn. Ilska gör att du, den som älskar dig, du tror han hatar dig. Ilska gör att den som är nära dig, du tror han är långt ifrån dig. Ilska, profeten sa, la taghdab, bli inte arg. Så vid ilskan han sa, nej ja Rasulallah. Jannah, du får inte rädd i Jannah. Nej ja Rasulallah. Abu Dahdah satt där. Han tänkte, det här är min chans. Träd i Jannah. Han bara, åh fulan, du. Känner du igen mig? Han sa, vem känner inte igen dig? En av de rika i Medina. Han sa, vet du min trädgård? Han sa, vem vet inte din trädgård, Abu Dahdah? Vad vill du? Han sa, ta hela den. Ta hela den, bara ge mig det trädet. Bara den. Ta hela den, hela gården. 600 träd med marken. Ta hela den, ge mig bara det trädet. Det är bara den, jag vill ha den. Han sa, ta den. Så Abu Dahdah sa till den här föräldralösa killen, ta trädet. Och profeten sallallahu alaihi wasallam sitter och tittar på det här. Så han säger, må Allah vara barmhärtig mot Abu Dahdah. Hur många daddelträd Allah ska ge dig i Jannah, Abu Dahdah. Ett träd i Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koran, ودانية عليها ظلال عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. الله أكبر. يعني الجنة ترادا دانسكوجا دم تروانده. وصم ابن القيم سير نادي تيتا بفركتا دان كومنير تلدي بمتي انسي أرسو ده هاري جنة روتن اوف جولد تفهم ايه ابو الدحداح هم فوق الدداء. Mina syskon, de här män och kvinnor som vi nämnde nu, det är exempel på de som valde akhira över dunia. På de som jobbade för paradiset. Så värdera ditt liv rätt. Och tänk på vad du vill. Jannah behöver man inte jobba jättemycket för. Men när man väl jobbar, så ska man jobba ordentligt. Och jag avslutar med att säga till er att det kommer en bedouin till profeten. Han är inte väl utbildad. Han är enkel, bedouin, högljudd, men är ärlig. Han säger till profeten, kolla hans sätt. Jag frågar dig, han säger inte ens profeten. Jag frågar dig,
Men som har skapat himlen och skapat jorden, han vet det där, det är naturligt. Den som har skapat himlen och jorden, jag frågar dig med honom, är du profet? Profetens ansikte blir röd av frågan, inte för ilskan, men han tänker Allah är den som har skapat himlen och jorden. Profeten säger Allahumma na'am, vid Allah, ja. Så beduinen säger, jag frågar dig, med han som har skapat himlen och skapat jorden och skickat dig som profet till oss, vad ska jag göra för att hamna i Jannah? Bara så. Vad ska jag göra för att hamna i Jannah? Enkelt så. Profeten säger till honom på samma sätt som han pratar, för att man måste prata med folk med samma logik. Profeten sa alaihi salatu wassalam, du säger la ilaha illallah wa rasulullah och du fastar din månad, du gör din salah, du gör din hajj, du betalar din zakah. Mannen sa, vid Allah som har skapat himlen och skapat jorden, skicka dig som profet, jag gör inte mer än så. Jag gör inte mer än så. Och han vände sig och gick. Profeten blev glad, han låg, han sa till sahaba, den som vill titta på en man från Jannah, titta på han. خلاص الله قال بروفيت ايدام بلاتسن الله غارانتيرات هان جنة سو دي انت ميك يوب دي انت ميك يوب دي بهافر با انت بتطلع على 600 دال تريد با فات فوينت دي دار اوكسو برو من جنة دي انت ميك يوب دي بهافيار دي تسا دي مستي لقى على دينا بينير بانك فات فو فات فو باراديس من نار دي فال يار نوت يا دو دنكيت نار دي فال فيت نوت يا دي سوم دي فيت برو. Var inte 50-50 så som vissa människor säger. Ja, låt oss bara gå in i Jannah. Sista man, sista man, jalla. Jalla, en gång ramla upp ner. Jalla, bara vi går in i Jannah. Sirat, elden touchar oss en gång, inga problem. Låt oss bara gå in i Jannah. Vad är det för något? Vad är det för något? Det här filosofin ska inte finnas bland muslimer. Satsa på Jannah och gör det du kan och fråga Allah om det högsta. Var inte en person, wallahi. En gång jag gjorde da'wa på en man och jag pratade om mig själv. Han sa till mig, det är inga problem om jag sitter en vecka i Jahannam. Så länge jag är muslim, jag hamnar i Jannah. En vecka i Jahannam, Allah säger, inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddun. Jag skrattade, jag tänkte en vecka, det är 7000 år. Han ska sitta 7000 år och sen han vill komma till Jannah. 7000 år, profeten säger, om man doppar en person en gång och frågar honom, har du någonsin i Jahannam? Har du någonsin haft det bra? Han säger, wallahi, jag har aldrig sett en bra dag i mitt liv. På grund av elden i Jahannam. Mina syskon, innan jag avslutar, jag ska ge er en god nyhet. Inshallah ta'ala. Och vi kan inte garantera Jannah härifrån. Men jag ska ge er en god nyhet, inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. All tacksamhet till Allah, den högsta, den nådrika. Och jag vet att jag har dröjt, så jag ska avsluta med en god nyhet så ni kan förlåta mig. Alhamdulillah, jag har fått nyhet av bröderna. Att vi har fått, inshallah, marken till mässigt. Jag har fått godkänt så att vi kan ha en mässigt. Så alhamdulillah, ni har vi marken biiznillah subhanahu wa ta'ala. Och vi har fått ett godkänt. Så biiznillah ta'ala, vi ska börja biiznillah så snart att det går med mosképrojektet. Att vi alhamdulillah har fått en plats. Det är en stor ni'ma från Allah subhanahu wa ta'ala. En stor gåva från Allah. Och jag har sagt det på arabiska, jag säger till er, varför nu? Wallahi, Allah vill ha gott med oss. Allah vill ha gott med oss, för att Allah säger, profeten säger, om Allah vill ha gott med en person, han underlättar för honom en god handling. Hur många människor har levt i Halmstad innan? Innan ni kom, innan jag kom. Hur många människor har funnits i Halmstad innan? Innan jag kom, innan ni kom. Varför nu att Allah subhanahu wa ta'ala har gett oss denna tillåtelse? Varför nu Allah har gett oss denna chansen? Jag ser inget annat än Allah vill ha gott med oss. Så inshallah, kämpa med dua, kämpa med det ni kan, kämpa med hjälp, kämpa med varje person som kan någonting ska hjälpa till. Nu har vi fått alhamdulillah ett godkännande, vi har fått en mark, vi ska inshallah bygga denna mässigt inshallah, och det ska vara ett ljus i Halmstad och i hela Sverige och hela världen inshallah. Biiznillah ta'ala, det blir ett ljus till oss och till våra barn, till våra fruar. Vi ska börja inshallah ta'ala göra det bästa för muslimerna och för oss, för att vi vill rädda oss. Vi vill rädda oss från elden. Vi vill rädda våra familjer, vi vill rädda våra barn. Den här mässigt inshallah som vi bygger nu, föreställ er nu att alla vi, ni har inget hem. Vi har inget hem. Vi ska bygga ett hem inshallah snart.
Vi ska bygga ett hem där våra fruar kan träffas, där våra barn kan umgås, där vi bröder kan vara tillsammans och förena våran hjärta med islam. Inget annat har samlat oss här förutom islam. Vad är det som har samlat oss? Vi har en läkare, vi har en ingenjör, vi har en arbetare, vi har en bror där som är äldre, vi har en yngre, en vit, en svart, en somali, en shqiptar, en alban, en turk, kurd. Vi har olika folk. Men vem har samlat oss här? För vad? För Allah subhanahu wa ta'ala. För vilket syfte? För att det är masjid. Så inshallah denna masjid, det ska vara en plats där vi alla umgås i khair. Vi ska ta hand om den så som vi tar hand om våra barn. Biidhnillah ta'ala. Och som jag sa på arabiska, om någon kan hjälpa till med någonting, vänd er till oss med Allahs hjälp. Vänd er till bror Ismat. Kom till honom. Om någon ingenjör, som bröderna sa till mig förra veckan, det var några som var ingenjörer i bygge. Några sa till mig, de kunde det här med järn, att de kunde bygga järn och sånt. Så kom till brodern, prata med honom, diskutera, kan vi hjälpa någonting, kan vi göra någonting. Så inshallah ta'ala, vänd er till bröderna. Om någon har bra ekonomi, vänd er till jihad. Säg till honom, vad kan jag hjälpa till, vad kan jag så? Det räcker bara dua, subhanallah, våra äldre farbröder. Wallahi, när de säger till oss, må Allah underlätta för er, det här är stor hjälp. Så inshallah ta'ala, må Allah gör dua till mig att jag gör mitt bästa. Förstår ni? För att kanske ni kommer inte se mig varje gång här. Jag kommer åka runt och försöka samla inshallah pengar till denna masjid, inshallah. Så gör dua till mig. När ni inte ser mig här, gör dua att Allah ska underlätta. Och vi försöker inshallah att göra vårt bästa och vi bygger den här moskén. Inshallah ta'ala. Det ska vara som en ros. Vi ska ta hand om frönet. Inshallah det ska blomstra. Det ska blomstra, bli en vacker ros som alla våra barn, fruar, familjer. Alla ska ha roligt och ha bra liksom av den inshallah. Må Allah belöna er. Zakumullah khair. Allahumma ya dhal jalali wal ikram. Ya man tujiru wa la yujaru alayk. Wa anta ala kulli shayin qadir. Allahumma inni as'aluka bi ismika al-a'zam. Alladhi idha su'ilta bihi ajabt. Wa idha du'ita bihi istajabt. Ya arhamar rahimin. Ya rabbal alamin. العالمين. نشهد أن لا إله إلا أنت ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم أتم علينا أمرنا. اللهم أتم علينا أمرنا. اللهم أتم علينا أمرنا. اللهم وفقنا لبناء المسجد يا رب العالمين. اللهم وفقنا لبناء المسجد يا رب العالمين. اللهم وفقنا لبناء هذا المسجد يا رب العالمين. اللهم اجعله صرحا شامخا يا رب العالمين. اللهم انفع به المسلمين في كل مكان. اللهم انفع به المسلمين في كل مكان. اللهم اجعله بيتا أسس على التقوى من أول يوم يا رب العالمين. اللهم اجعله بيتا يؤسس على التقوى من أول يوم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ظالما إلا قسمته، ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم فك أسر المأسورين، وفرج كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين. اللهم ارحمك بإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم ارحمك بإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم احمل حفاتنا واكس عراتنا. اللهم أمنا من خوف، واطعمنا من جوع. اللهم ألف بين المسلمين. اللهم وحد كلمة المسلمين المؤمنين. اللهم وحد كلمة المؤمنين المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الصادقين في كل مكان. اللهم انصر عبادك الموحدين الصادقين في كل مكان. اللهم انصر عبادك الموحدين الصادقين في كل مكان. اللهم ارفع راية الإسلام خفاقة في ربوع الأرض يا رب العالمين. اللهم أذن لكتابك أن يحكم، وبشريعتك أن تسود، واجعلنا لها من الناصرين. وصلى الله على نبينا محمد وأقم الصلاة.